Ja, det jag kommer ihåg som starkast, jag har ju många minnen från när jag var barn och sådär, men det jag kommer ihåg som mest egentligen, det var när jag gjorde militärtjänsten. Jag minns att vi blev utskickade i en vak med kläder på, fick vi hoppa ner och så fick vi stå där ett tag och sen fick vi ropa då till befälet som stod där uppe att värnpliktige Hagström anmäler sig för att komma upp. Och det var väl inte kanske så svårt kan man tänka sig att ropa sådär. Men vet du, man hoppar i 4 gradigt vatten. Jävla kroppen blir som en fiskpinne. Vad är på väg att hända med snön? Håller den på att försvinna eller kommer den stanna kvar? Vi vill i den här filmen lyfta fram den känslan vi hade när vi var små. När snön kom med så mycket positivt. Vi berättar historier. Och det här är Pers historia. Jag har ett minne från en dag när det var så här. Det hade nysnöat, flera decimeter snö. Och jag och min kompis Micke skulle gå till Sandtaget och bygga ett stort snowboardhopp för att testa lite nya trick. Micke ville testa det här hoppet när vi hade byggt klart det. Och han tog ganska bra med fart och åkte rätt in i hoppet. Och då var det så att eftersom att hoppet var packat med stora snöklumpar och den här lösa snön däremellan så blev det att hans snowboard skar tag mellan 2 stycken stora isklumpar och det blev tvärstopp och gjorde att han med sin fart gjorde en i stort sett en perfekt framåtvolt och landade på snowboarden igen några meter därifrån. Och det var verkligen ett sånt där tillfälle som man skulle vilja ha på film. Får du känslan av öppen eld? Känner du minusgrader som smeker i ansiktet? Känner du smaken av grillad korv? Kan du höra barnen skratta och leka i backen? Känner du känslan av att åka i kanonfart nedför kullens brantaste backe? Kommer du ihåg? Minnen försvinner inte. Men snön kanske gör det. Ta tillvara på den. Kom ut. När det är kallt och vinter ute så är det viktigt att man tänker på hur man klär sig. Bland dagens ungdomar är det ganska populärt att man går omkring i så kallade lackleggings. Eller tuniker, korta och inte så varma sådana. Eller till exempel en skinnjacka och så matchar man det med Converse eller liknande. Enda problemet med det här är ju att det är inte så varmt. Så det viktiga när man är ute är att klä sig varmt för att klara av det. Och då är det viktigt att ha ull innerst mot kroppen. För att ull, det andas och håller värmen. Och även andra lagret ska vara ull. Och så toppar man det med 3:e lager om det är riktigt kallt. Och annars så lägger man på ett sista lager som är då jacka. Som ska vara vatten- och vindavvisande. Och har man då detta så klarar man sig väldigt länge ute. Så ull innerst och vatten och vindavstötande ytterst. Vänta. Jag behöver stöd. Snön är som bäst på våren. För att då är det... Nej, nu tar jag igen. Ska jag ta en till? Jag kan säga då jag sprang på skaren som Legolas. Nej, jag skojar. Ja. Alla, vi var ute i skogen och sen så sprang vi på snön. Eller skulle vi ner till grillplatsen. Och sen så, alla så här for igenom snön typ så ner knähöjd. Men jag kunde springa på. Precis som Legolas kan. Vi får dagliga rapporter om klimathotet. Men lyssnar vi på dem? Vi måste ta tillvara på stunden. Vet, det är dags att vi börjar om.
och njut. Han är igång den här.